Nej, men fotade, det var jättebra. Varsågoda! Det är jättefint. Ja, det är jättebra dag. Det är också Sverige, tycker jag. Jag älskar Sverige. Jag bor där och jag ska dö. Och vad tycker du? Ja. Ja, jag tycker mycket om Sverige. Jag är inte född i Sverige, men jag tycker mycket om Sverige. Jag tycker att alla människor som inte är födda i Sverige kan ha det så trevligt i Sverige. Ja, det är så lugnt och så tyst. Ja, runt omkring är alla människor så tysta och stilla. Men just det, jag är ensam och du är en invandrare. Men du har bättre levnadsvillkor än mig, jag tror det är inte normalt. Men jag är född i Sverige. Och jag vet också, vad tror du jag gör hela vägen? Hej! Jag är ensam. Och jag är invandrare. Vad är det problem? Och jag tror att det är inte normalt att hon har bättre levnadsvillkor än min folk. Men jag kan svenska och mina barn kan svenska. Jag kan inte deras modersmål. Men du har alla möjligheter att leva så trevligt. Måste vi logga med sortera? Och det finns särskilt väldigt gott. Jag har nu. Nej, varför vänder du? Ja, jag är viss från Tyskland. Du kommer också från Tyskland. Och jag kan ha mitt brev till Tyskland. Bara en. Ser du? Det är så svårt att vara ungen. Jag också. Ja.